Det är världens högsta vindtunnel, 24 meter från nätet här nere och hela vägen ut. 2600 hästkrafter, samlad effekt i motorerna. Det som är speciellt med Bodyflight Göteborg, det är att vi har så högt glas här. Så glaspanelen är 8 meter höga. Ja, det här var ju tredje gången jag gjorde det och jag kommer göra det igen och denna gången var med mina barn här. Nästa gång så tar jag nog med mig lite fler vänner och kör igen, för det var kanon.